Och som ni ser så har vi hamnat i Berlin. Berlin Tegel. Nu har vi kommit in i Magdeburg och klockan är 22:09. Vårt hotell i Magdeburg. Nu ska vi åka spåren linje 1. Slutstation Sydenburg. Om en vecka så firar man 100-årsjubileum på spårvägen i Magdeburg. Så här ser det ut i spårvägsmuseet i Magdeburg. Den där vagnen känner vi igen. Den har vi åkt med 1991.
Nu ska vi åka ner till stan igen. Med tian. Nu är vi vid sluthållplatsen för linje 10. Där leder ni C. Utanför Nordhausen Nord station så börjar spårvägen. Den ligger stora järnvägsstationen. Och där borta har vi Halsbanans station. Spårvägen. Och så hotellet jag bodde på 1991. Det ser trevligt ut. Det åker vi med. De spårar in på linje 1. Nordhausen alltså. Vad är det nu då? Nu är det där vi Bahnhof ungefär. Följ! Vi ska åka linje 2.
fyra år. Där befinner vi oss nu och nu ska vi åka till... Nu ska vi åka tvåan dit. Byter ut ettan där. Ja. Och ettan upp. Frankenhaus. Ja. Då tar vi Frankenhaus och ryck. Ner till Hausfarrå. Där våran bil står. Ett sträcka med. Thank you.
station Krankenhaus på linje 1. Nu är vi nere vid Bahnhof igen. Vi ska ta bilen och åka till Gotha. Nu har vi kommit in i Jena. Här sitter vi bra. Spårvagnar är under. Och en pizza här över. Ja, vad har du tänkt på Dino? Down.
värdelöst där. Den går till... Det var den två också. Och nu befinner vi oss där ute, Gena Ost. Och tvåan går bara däremellan på dagarna. Titta en sån här väg. Där borta slutar linje 2 i Gena Ost. Här ute vänder då linje 1 i Sverige. Det var en ledvagn på linje 1 i Svälten. Och här står de gamla vagnarna. Gamla härliga gåtavagnarna. Men vi ska förflytta oss till Naumburg. Nu kommer vi till Naumburg. I Naumburg hittar vi luftledning men inga spår. Men när vi följer luftledningen så hittar vi helt plötsligt en spårvagn. Det här verkar det som om... Det verkar som om vi går... Här kommer spårvägen in till vagnhallarna. Och där fortsätter spårvägen ner till stan. I vagnhallen hittar vi vagn nummer 35. Och lite fler vagn. Här inne hittar vi en vagn 50. Och lite fler vagnar längre bort. Thank you.
Här gick de gamla spåren ner mot stan. Och de tog ju slut rätt så snart här. Sen fortsätter de upp i Esplanaden där borta. Det är där borta och på väg mot Hauptbahnhof. Jägerplats, ja. Mot Jägerplats, ja. Här är ett gammalt mötesspår. Här ligger spåren kvar i gatan, men luftledningarna är borta. Här är det svårt att köra spårvagn idag. Det här borta har man tagit bort spåren. Här ska spårvägen antingen komma tillbaka eller också ska de göra sig av med den. Uppe vid Hauptbahnhof. I Naumburg. Här går spårvägen. Ni ser den går med rött. Och så går den i vägen där. Och så går den förbi Weinhallen där. Och sen bort den här böjen med det gamla mötesspåret. Och så hela vägen bort till förbi där spåren låg. Och så till järnvägsstationen där borta och där är vi nu. Och spårvägen är inritad här. Ja, men det är vad det står här då. Ingen linjeverk här. Ingen linjeverk här. Så var det med det. Och där uppe är alltså anslagstavlan och järnvägen där vi var nyss. Och sen har spårvägen gått i sidan här. I den här gatan också. Och vi ser luftledningen där uppe. Och vi ser hur spåren börjar här. Sluta spåren, men luftledningen finns kvar. Och där borta har vi spåren igen. Här är spåren ordentligt förborgade. Här finns inga luftledningar istället. Nej, det har du rätt i. Det är bara spåren. Här skulle man gott kunna köra spårväg. Men bara hit. Nej då. Nej då, den fortsätter. Fortsätter det här med gammalt mötesspår. Så fortsätter spåren upp i backen. Inga luftledningar. Här är gammalt mötesspår igen. Sen gick spåret in i gamla stan igen här. Väldigt var det svänger och håller på. Sen försvann spåren bort i asfalten här bort. Här på Weimerstrasse är det inga spår och inga luftledningar kvar. Här börjar luftledningarna igen och där ser vi spåren där borta i kanten. Den gick över vägen där. Där inne bland planteringen ser vi både spår och luftledningar. Men här är det spåren borta, men luftledningen finns kvar. Här uppe ser vi luftledningen. Men det är ingen spår i gatan. Sen är vi tillbaka till spårvagnen som står där borta. Och här börjar spårvägen idag.
igen. Nu är vi på väg ut på våran motorväg, den som går mot Gera. Och idag är det onsdag. Och vi ska ut och åka spårvagn. Gamla vänstringen. Nu är vi vid slutstation Liblas Bucht. Ja, das ist jetzt hier Endhaltestelle. Så har vi då kommit till slutstation Biblach Ost. Det är alltså en station för linje 3, norra delen. Man får ju skynda sig här. Vi befinner oss där och ska åka. Trean, genom stan. Ner dit. Och så finns det en linje 2 som går dit bort. Det är allt. Vägarbete nu igen. Nästa mötesställe. Dagmark.
huset. Just det, där har vi det. Nästa haltestelle. Heinrichstraße. Zentrale Umsteigestelle. Nu kommer våran tvåa. Tvåan som går i halvtimmes trafik. Nu ska vi åka till Svöten.
gör vi. Fälten. Måste åka antagligen ner tillbaka över en bit där. Alltså. Mm. Men det går ju då linje upp där bort. Ja. Så har vi åkt upp här bort. Där bort. Tillbaka där vi startade. Nu håller av. Nu är vi på väg emot plauen. Linje 1, 2, 4 och 5 är ersatta av busstrafik. Bitvis genom staden.
Så våra spårväg på den här sträckan idag. Härifrån. Och dit ner. Och dit. Och dit. Och dit. Det är en hel del i alla fall. Och de här två tre bitarna där uppe är tillfälligt nedlagda. Och för övrigt så ser det ut så här i plowen. Nu ska vi gå in på McDonald's. Och därefter åker vi med rasande fart mot västtyska gränsen. Det är någon fart på banan. Där uppe går motorvägen. Men vi är på väg på småvägarna. Spännande är det. Och det är liksom en extra körfält där, ser du det? Nu har vi kommit fram till den västtyska gränsen. Det här är spännande. Nu har vi kommit in i Bayern, i Hof i Västtyskland. Och nu gäller det att snarast möjligt ta oss tillbaka till Östtyskland igen. Där nere är en påfart. Sachsen. Nu åker vi in i Sachsen. Igen. Nu är vi alltså inne i Östtyskland. Det känns tryggt. Nu ska vi åka till... Här har vi gränsen. Och då befinner vi oss där. Vi ska åka motorvägen förbi Plauen upp till Spikål. Nu befinner vi oss där nere där trean en gång i tiden har vänt i Zwickau. Så det ska vara här det. Det har förändrats. Den här lås ner i mitten på 70-talet så att det finns inte mycket att titta på just nu.
Nu är vi vid Hauptbahnhof i Zwickau. Här har gamla spåret gått också. Till järnvägsstationen. Det måste vara en. 60 minuter, Vi har åkt linje 7 från Hauptbahnhof genom stan upp till Pöblitzwendel. Sen har vi linje 6 och 3 lite kort. Och linje 6 till kliniken. Linje 3 till Glückauf Center. Och så in till Regiobanan. Vi är linje 3 till Glückauf Center. Thank you.
där är spårvagnen på meterspåret. Och här bredvid har vi regionalbanans normalspår. Så vi går centrum med regionalbanan till höger och smalspåriga spårvägen till vänster. Eller tvärtom. Det där är spårvägen och det är järnvägen i alla fall.
Och där är vi tillbaka där vi började i Svikor. Vid Hauptbahnhof på spårvägslinje 7. Men vi ska kasta oss i bilen och åka till Kalmarstad. Eller Chemnitz som man också säger. Nu har vi kommit in i Chemnitz. Vi befinner oss där och kommer nu in på ringen. Den berömda ring. Där har vi Karl Marx. Karl Marx. Där borta finns en spårvagn. Vi befinner oss på linje 2. Nu ska vi åka spårväg.
Fina kåkar, men tyvärr lite sabbade efter 50 års vanstyre. Det är Carola som har sett sina bästa dagar. Här ser det ut i Chemnitz Hauptbahnhof. Stort och tomt och tyst. Där står vi. Vi går ner här då. Där ska vi gå. Vi ser för där uppe. Ja. Och vi har varit ut på linje 2. Som återfinns där. Har vi gått ut idag.
ska åka till Dresden. Vad en jävla mark. Ja, då lämnar vi Karl Marx stadt. Dessa fantastiska DDR-hus. Kommit in till spårvägen. Åh, oh, den där. En moské. Moské heter det. Administrationsbyggnaden. Slottet i Dresden. Wiesen. Den ligger där någonstans från vart då? Skänka dagar på den tiden, det är massor med öl tält. Nu är vi vid Dresden Hauptbahnhof. Står vi stilla. Och så har vi hittat ett hotell där borta i hörnet som heter Tulip Inn. Där ska vi bo. Schangrobla hotell i det. Nedlagd spårväg som gäller. Bergbanan.
Werte Gäste, die Dresdner Verkehrsbetriebe AG begrüßen Sie auf der Stadtseilbahn. Dieses technische Wunderwerk wurde am 26. Oktober 1895 eröffnet. Zu Beginn, als die Stadtseilbahn noch Drahtseilbahn hieß, schnauften zum Antrieb zwei Dampfmaschinen. Ihre Leistung 138 PS, 1,8 cm stark ist. Ursprünglich standen zur Beförderung zwei Hauptwagen zur Verfügung. Bei Bedarf wurde der Tross mit zwei Vorsatz- oder zwei Güterwagen ergänzt. Diese Güterwagen hatten sogar eine vierfache Ladefläche. Gänzlich neue Wagen gab es 1900 vor Kranz. Auf der anderen Seite eine spurlose Walze haben. Ein Wagen hatte diesen Doppelspurkranz auf der linken, der andere auf der rechten Seite. Und so fahren beide an der im wahrsten Sinne des Wortes Ausweiche auf ihre Seite. Ganz Oktober 1994. Bis dahin hatte man die Stadtseilbahn ein Jahr lang rekonstruiert. Umfangreiche Arbeiten an Strecke, Tunnel und Stationsgebäuden sowie der Neubau des Viadukts waren notwendig geworden. Auch den Wagen hatte der Zahn der Zeit genagt. Man ersetzte die alte Antriebsmaschine durch eine neue, leistungsfähigere. Diese besitzt eine Leistung von 1,9 Nu har vi åkt den där banan, bergbanan. Det andra det är då en Schwebebahn. Och ser ut sådär. Nu har vi åkt bussen dit också. En riktig buss. Över en kall öl. Jag tittar på spårvagnarna. Precis när vi äter våran måltid här så kommer en spårvagn förbi. Godsspårvagn.
Nächste Haltestelle, Augustusburg. Vi har hamnat på ett ställe som heter Weisses Ros, Vita Rosen, förmodligen, i Radeburg Ost. Och här går det en smalspårig järnväg, men ersatts trafik med buss den här veckan, tyvärr. Spårvägen passerar smalspåret. Nyläkt, nya slipers, ny banvall, nya spår, nya signalanläggningar vid övergångarna. Där är småspåret. Bredvid stora järnvägen. Smalspåret kommer in till Radeburg Ost här nere. Radeburg Ost. Spårsvagnarna är märkta Deutsche Bahn. Där borta står det två ånglok. I övermorgon börjar trafiken igen på smalspåret ifrån Radeburg Ost.
Vierige Malm nach Königsburg. Abfahrt 20:25 von Gleis 1. Vierige Malm nach Kamen, Sachsen. Där försvinner spårvagnen i Dresden och vi går upp i hotellrummet. Vi är nu inne på sista fartsträckan. Dresden, Görlitz, Cottbus, Berlin. Tre kilometer till gränsen och köerna börjar här. Men vi far av till Görlitz. Dit vi kommer vid 9-snåret. I Görlitz så börjar vi vid slutstationen Königshofen för linje 1. Linje 1 har man byggt ut till en ny vändslinga. Das ist so, dass wir das Bild da haben.
station Weinhübel. Nu befinner vi oss på Sydåskaren och vi har varit i där, Weingarten, och vi åkte, vi började där uppe i Königshofen. Nu ska vi åka ut till Landskrona. Nu kommer våran linje 2 till Landskrona. En triangelvändning. Nästa haltestelle, Goldstraße. Ja. Det är nedlagt spår. Detta är Görlitz Hauptbahnhof. Här hittar vi 2 rälsbussar.
slutstation. Det är Schofenstrasse. Nu är vi tillbaka i Königshofen där vi började. Och från Görlitz så ska vi bege oss emot Cottbus, Cottbus, denna pärla i tyska, bland tyska städer. Befinner vi oss där ute. Då ska vi in till stan. Till fyran.
den kommer från Essen. Och där lämnar vi kort först och går in på resans absolut sista delsträcka. De 13 sista milen mellan Cottbus och Berlin. Och när vi kommer in till Berlin så hittar vi med samma ett S-bahn-tåg. Av den gamla modellen. Här börjar vi ana att det finns spårväg kvar även i Berlin. Och vad hittar vi här? En ledvagn på linje 20. Här har vi vårt hotell Märkischerhof. Det här är vårt hotell i Berlin. Nu ska vi åka och lämna bilen. Den där bilen. Nej. 161 mil och en vecka senare så är vi tillbaka på Tegels flygplats. Nu befinner vi oss i Friedrichstraße. Ska vi ta en pilsner och en liten.
Idag ska vi ut och åka spårvagn i Berlin. Vi börjar vid Oranienburgerstrasse. Vi åker upp för att kolla den nya biten in i Västberlin. Sen ska vi ge oss iväg ut. Den här gången.